Hej, jag tänkte bara prata om att en vanlig vanföreställning som en del av depression kan bygga på att depression bygger inte alls på lathet, det beror inte på det. Det är oftast väldigt högpresterande individer som blir deprimerade och eh, de, de, de har presterat länge under en väl tid och till slut så kollapsar hjärnan, man kan säga att hjärnan lite kollapsar för dem. Det är därför man inte kan eh, dra den där liknelsen mellan depression och utmattningssyndrom. Utan att depression är också en form av trötthet. Det kan vara att hjärnan behöver vila. Så att ofta när man är deprimerad så ibland räcker det inte med att ta en löprunda om man inte orkar. Ibland kan en promenad vara lika bra. Eller en dag på soffan att man kan ladda batterierna. Så att tänk på det. Depression är inte lathet. Det är tvärtom väldigt starka personer som blir deprimerade.